Mellan hästar, 2 Babylon Sister, 3 Grace's Bird, galopp, 6 Janita, Silvio, här kommer 8 Kinglet Bird längre ut i banan. Med invändigt även 1 Willa Explosive. 1 Willa Explosive, 2 Babylon Sister utvändigt. Vi har galopp för 3 Grace's Bird. Då galopperar även 1 Willa Explosive. 2 Babylon Sister har ledningen en bit ner. 7 Loki Sansi Diamond, 8 Kinglet Bird. 500 meter, tiden är 11. Den på 2 Babylon Sister, nu är 8 Kinglet Bird ny ledare genast. 10 Jubilin Rich på utsidan. Mindre än 1500 meter till mål, främst 8 Kinglet Bird. I ryggen 2 Babylon Sister. 10 Jubilin Rich utvändigt, 3 på innen, 7 Loke Sansi Diamond. Utvändigt som 2, 9 Kitty Miras. 3 ytter, 11 Liza Westwood. Därefter i andra spår 5 Beauty Evo, en nu galopperande 12 Made with Love, kilometertiden 12,1. Avslutar gör 3 Grace's Bird på innen, 4 Toppy längst bak, Willa Explosive. Vi är ute på slutrundan. Rentränat Kihlström tillsammans med 8 Kinglet Bird. Den som har ledningen 10 Jubilin Rich är där på utsidan. Paret bakom 2 Babylon Sister, 9 Kitty Miras. Därefter i andra spår 11 Liza Westwood, 5 Beauty Evo. Upp till 1500 med 8 Kinglet Bird i ledningen, kilometertiden 12,9. 8 Kinglet Bird, utvändigt 10 Jubilin Rich. I ledaryggen 2 Babylon Sister, där i andra 9 Kitty Miras. Så är ställningarna, vi är inne i svängen. På innen 8 Kinglet Bird, 10 Jubilin Rich. Hon jobbar vidare där på utsidan. Här kommer 9 Kitty Miras. En bit ner i spåren även 3 Grace's Bird. 8 Kinglet Bird, 10 Jubilin Rich, dryga längden bakom, längre ut i banan, 9 Kitty Miras. Här kommer även 12 Made with Love, 12 Made with Love, Grace's Bird, Will Explosive försöker, 12 Made with Love.